live! Hej gott folk! Äntligen! Där borta åker Christian. Knappt har han satt sig på cykeln som jag börjar sända live. Jag har varit och sett på, hej allihopa, jag har varit och sett Saturday Night Fever på Kinateatern, premiär. Suttit på balkongen, frotterat mig. Framför mig satt, hade de samlat ihop. Förra gången, 2005 tror jag det var, så gick Saturday Night Fever på Oscarsteatern. Så de har samlat ihop stora delar av det gänget. Satt och tittade och kände igen sig. Och jättetrevlig stämning. Och sen i applådtacken så stod allihopa upp och dansade. Och så var man så här, gud, håller den här balkongen för det här? Men det gjorde den ju uppenbarligen. Men det var jättehärligt. Det är... Jag är så imponerad av Andreas Lundstedt, måste jag säga. Han är helt fantastisk. Han spelade, Andreas Lundstedt spelade den manliga huvudrollen. Travoltas roll. Danny, kanske? Sandy? Danny. 2005. Och nu så spelar han Markoolios roll, diskjockeyn här. Och han är så jävla bra. För det första så känner man inte igen honom, för han ser ut som Staffan Götestam. Helt rakat huvud och så stort änglahår så här. En krona, en krans liksom. Han är helt fantastisk. Han är liksom disco. Han snor varenda scen han är med i. Han bara står liksom, han spelar disco, så han står och diggar lite grann. Man bara sitter och tittar, men gud, Andreas Lundstedt. Helt fantastiskt. Jag fattar inte varför han inte gör mer musikal. Men å andra sidan, han är också väldigt mycket show. Och han gör ju väldigt mycket shower. Jag hoppas att det här hörs. Åh, vad var bäst? Scenografin, musiken. Vad var bäst? Nu ska vi se. Jag tyckte väldigt mycket om kostymerna. De har tagit... de har inte tagit det här glitsiga... när man tänker 70-talet. Utan har de tagit det här bruna, vinröda, sammet, mocka. Det stiliga liksom 70-talet. Vilket var väldigt, väldigt kul. De blev liksom plötsligt... Det är väldigt lätt att det blir clown över det hela. Och nu blir det liksom riktiga människor över alltihopa. Scenografin är väldigt fin. Det är liksom fyrkantiga torn som då har LED-skärmar som de då kan snurra och projicera saker och flytta. Och väldigt, väldigt, väldigt generöst. Och det är det alltid på Kinateatern, tycker jag, att det är de här LED-skärmarna. Eftersom det inte finns något riktigt djup på scenen. Och de kan egentligen inte köra av någonting. De kan liksom inte... Det finns inga sidosev. Utan allting måste vara på scenen. Ska vi se, scenografin, kostymerna har jag sagt. Musiken, fantastisk. Det är ju liksom disco. Och det låter väldigt, väldigt bra. Och de sjunger väldigt, väldigt bra. Koreografin också. Svår så in i helvete. Det är liksom inte det där lite grann. Utan det är verkligen... jag menar... På... I filmen så dansar de ju som man skulle göra på ett diskotek. Lite snyggt inövat att man dansar på en diskotek. Här är det ju verkligen koreografi. Och jävligt duktiga människor. Nu ska vi se. Nu har jag tagit musiken, scenografin, kostymerna, regin. Det är roligt. De har tagit... Den här föreställningen är... De vågar gå på djupet. Det diskuteras abort. Det här... gängbråk, missbruk, våldtäkt. Den är väldigt bra på så sätt, föreställningen, för att den inte liksom är, det är ingen glassig musikal. Det glassas heller inte över de sakerna. Om ni har några frågor så får ni gärna fråga här. Och vilket gör det väldigt intressant, för det handlar liksom om riktiga människor på något sätt. Tycker jag om att liksom grundmaterialet är lite skitigt, lite liksom inte den typen. Ska vi se, Andreas Lundstedt, helt jävla fantastisk. Och ska vi se med Rickard Björk som gjorde Tore i Sås med himlen och var fantastisk där. Det är också fantastiskt här. Han är jävligt bra på att spela utsatt och få sympatier och han spelar den här killen som trillar ner från bron. Spoiler. Dör. Eller tar han livet av sig, vi vet inte. Ja, självmord också. Är det djupa saker. Vi ska se. Och David Lindgren gör också en modernare variant.
en liksom mer nutida sensibilitet, en mjukare, inte så inte så rå, utan mera förlåt om någon har David eller Kristina, du måste välja en. Jag måste välja en vad? Jag måste välja en av David eller Kristina. Då måste jag nog välja David som är med mer. Kristina är också väldigt bra. Hon spelar liksom en... Det är så roligt, man sitter och tänker på den här föreställningen. Så är man så här, men gud, den liksom har lånat saker från... Det finns West Side Story, det finns från... Eller ja, In the Heights kanske har lånat av den här kvinnan som vill bort från Brooklyn in till Manhattan. Som jag tänker då, In the Heights, när hon tar den där elevator trainen och saying goodbye. Vad är det mer? Det är Dirty Dancing. Det finns The Fame. Det är den där fina flickan, lite finare flickan, och så killen som stöter på henne. Och hon spelar då liksom den finare, en kvinna som vill bort ifrån det här. Och som då också får honom att inse att Brooklyn är inte hela kakan. Säger man ens så? Så jag tyckte att det är... Men framförallt så är det här en showföreställning med dans och kostymer och scenografi som far. Och då grundad i verkliga problem. Vilket gör den väldigt intressant. Så jag tror att det här är någonting som kommer gå väldigt länge på Kinateatern. Vilket är kul. Folk stod i slutet, så stod alla och dansade. Och det var stående ovationer. Det var så härligt att se en sån föreställning igen. Nu har jag sagt... Hoppas att jag inte har glömt någon nu. Samuel Fröhl och Kajsa Ernst. Också jättebra som de italienska... Religionsproblem kom också upp. Jag har säkert glömt någon. Jag kan inte prata om alla här. Men, och ensemble, fantastisk sång. Och dans. Ja. Undrar man får gå till genrep nästa gång kanske. Jag står på Munkbro. Nu ska jag hem och skriva. Hej då!